Hälsa välkommen till Karin von Dan från Dajas gym. Tack Filip. Skulle du kunna berätta lite om Dajas gym? Ja, Dajas gym har jag öppnat för att det ska vara ett alternativ till de andra gymmen. Det ska vara ett alternativ för de som inte trivs och går på gym. Men styrketräning är ju så bra så alla behöver det egentligen, känner jag. Mm. Så därför driver jag det sedan 06. Mm. Vilka är dina eller era typiska besökare? Mina typiska besökare är åldrarna 60, 70, 80 år. Men även andra åldrar som inte vill gå på de större gymmen, som är lite stressade att komma in bland, ja, när man har fina kläder och kanske står och fokuserar mer på musklerna än på välbefinnande. Mm. Vad har man förväntat sig då när man kommer ut? Man har att förvänta sig att få ett personligt mottagande. Respekt för alla, ett hjärtligt mottagande, och alla får personligt program efter vad de klarar och behöver. Vilka är ni som är på plats? Det är jag då och det är Peter. Och ni är båda, vad säger, tränare där på plats då? Ja, vi tränar båda två. Jag är sjuksköterska i botten och har en utbildning också i styrketräning, och Peter har en ettårig friskvårdsutbildning. Mm. Då tänkte jag fråga, du har ju ganska bred kunskap. Du gör ju mer än bara driver gym. Skulle du kunna berätta lite om det? Ja, jag är ju sjuksköterska i botten och har ett väldigt intresse av att sätta igång kroppens egna inre resurser. Jobbar med skratt som skrattterapeut. Jobbar med kinesiologi. Kommer från kinetik. Mm. Läran om rörelse. Mm. Det lättaste är att gå in på kinesiologi.se och läsa mera. Mm. Jobbar också med akupunktur och personligt utprovade skoinlägg. Mm. Ja, de här skoinläggen har man sett på lite andra platser. Skulle du kunna berätta lite vad det här är för någonting? Ja, det är ju personligt utprovade skoinlägg för hela foten. Inte bara om man går inåt eller utåt. Utan hela foten blir uppbyggt. Och jag fotograferar foten underifrån och sen tillverkas skoinlägget efter det fotografiet. Mm. Tillverkas i Ungern, och det är ett smidigt skoinlägg som får plats i de flesta, till och med högklackade skor. Mm. Då tänkte jag fundera lite, vilka är typiska besökare ute på gymmet? Typiska besökarna är ju 60, 70, 80 år, men även andra åldrar då. Lite övervikt, diabetes, högt blodtryck, aldrig tränat och är lite nyfikna på att kanske våga träna. Mm. Spännande. Mm, ja, det är väldigt spännande. Ni har en hemsida? Ja, www.daja.nu. Mm. Hur stavas det? Det som är David, A-J-A. Och en slogan att avsluta med? Daja, företaget med fokus på hälsa, välkomnar alla. Där hade vi Karin von Dan från Dajas gym. Tack så mycket, Karin. Tack själv, Filip.